En del regn eller högre terräng, även blötsnö och svalare luft längre norrut. Den här svalare luften arbetar sig lite söderut till tisdagen och då får vi växlande molnighet i norra Norrland, en del moln i mellersta Norrland med förmodligen uppehållsväder där. Men fortsatt så kommer det i fjällen vara byar av regn eller blötsnö. Och värmen kulminerar som det ser ut i söder med omkring eller dryga 20 grader, kanske till och med uppåt 25 grader. Men redan till onsdagen en del skurar i östra Götaland och sen torsdag Kristine första och vidare fredag så är det svalare, ostadigare, regn och åskskurar som drar förbi landet. Sol och värme, vi tackar för det Per, och vi ska runda av Aktuellt, men sitt kvar för nu fortsätter Agendas partiledardebatt här i denna kanal. Vi säger trevlig kväll. Välkomna tillbaka till Agendas partiledardebatt. Här finns ledarna för riksdagens alla partier och vi ska diskutera vinster i välfärden, klimatet, men allra först skolan, Anna. Ja, skolan har blivit mer ojämlik. Skillnaderna mellan skolor med bra resultat och skolor med dåliga resultat har ökat dramatiskt enligt Skolverket. Och troligen har det fria skolvalet bidragit till den här utvecklingen, säger Skolverket. Ja, Jan Björklund, skolan har blivit allt mer ojämlik under din tid som utbildningsminister. Vad vill du göra åt det? Ja, det är ett av de problem som är stora. Vi har sjunkande resultat, alldeles för få vill bli lärare. Vi har stora problem med studiedisciplinen i skolan, avhoppen från gymnasiet är stora. Men vad vill du göra åt det? Ja, det är därför att vi har så stora problem, det är därför vi nu vänder om hela den svenska utbildningspolitiken. Inför nu nya läroplaner, nya betygssystem, ny lärarutbildning, ny skollagstiftning. Och allt det här kommer så småningom att lyfta resultaten i skolan. Jag tycker också, om vi tar just specifikt det här med ökade skillnader, så vill jag säga att jag tycker att det fria skolvalet ska vara kvar. Men jag håller med om att det förmodligen har en effekt att det ökar segregationen på marginalen. Den grundläggande orsaken till segregationen är ju att vi bor segregerat. Det är ju den viktigaste orsaken. Men det gör att vi behöver, tycker jag, kompensera de skolor som har svaga resultat och svåra förutsättningar. De behöver få mer resurser än andra skolor. Jag är beredd att skriva in det i lagstiftningen. Och vi kanske ska se till att de skolorna har högre lärarlöner än andra skolor så att man kan dra till sig de bästa lärarna till de skolor som har de svåraste förutsättningarna. Är det en bra idé, Stefan Löfven? Vi har föreslagit mer resursomfördelning på skolorna under lång tid och då fick vi inget gehör. Så det är bra om det kommer, för det behövs. Men du vill behålla det fria skolvalet? Ja, vi har sagt att människor kan få välja, men man ska göra goda val. Du ska inte behöva välja mellan en dålig och en bra skola, välja bort en dålig, utan alla skolor ska vara bra. Och därför behövs det mer resurser till skolor som har mer problem. Det är därför vi vill också stimulera de allra duktigaste lärarna att gå till de skolor som har mer utmaningar. Ja, jag tycker det är bra. Och det är klart att kommunerna kan göra detta redan nu, ska man säga. Det finns ju inga hinder för en kommun, och många gör det ju. Jag tror Stockholms kommun, som är borgerligt styrd, har den mest långtgående omfördelningen mellan olika skolor av alla kommuner. Där skolorna, invandrartäta skolor i Rinkeby till exempel, har ju mer än dubbelt så hög lärartäthet som skolorna i innerstan med den svenska medelklassens elever och så. Och jag tycker till exempel att socialdemokratiskt styrda Göteborg och Malmö skulle kunna göra samma sak. Men vi är naturligtvis beredda. Men det låter som att ni är ganska överens. Jag tror att vi är överens. Alltså det fria skolvalet, där tror jag vi är överens. Då finns det väl andra partier på den rödgröna kanten som vill avskaffa detta. Och det är väl det som är problemet här borta. Vi måste ändå konstatera att nu har ni haft makten i snart 7 år. Och under den tiden har det hela tiden blivit sämre. Det är allt fler, för varje år är det allt fler ungdomar som inte klarar sig in på gymnasiet. Och det måste vi ändå ha skett under er tid. Och det kan inte vara så att ju längre tiden har suttit vid makten, ju mindre har ni att säga till om. Utan det är faktiskt under den här tiden. Det är så här att svenska lärare har gett betyg på er utbildningspolitik. 1100 lärare tillfrågades. Ni fick 1,5. Från skalan 0-5 så fick ni 1,5. Fredrik Reinfeldt, en allt mer ojämlik skola. Det låter som ett ganska allvarligt problem. Ska man verkligen ha kvar det här fria skolvalet då? Ja, det tycker jag, därför att jag tycker att man bara kan gå till sig själv. Jag skulle vilja få välja vilken skola jag vill gå i. Och som det var förr när man tvingades gå i en skola och när man kanske inte trivdes eller blev mobbad, så fick man inte byta skola därför att man inte hade den rätten. Det skapade väldigt många problem för många. Så att det tycker jag. Men vi ska ta på allvar det faktum att vi behöver skjuta till mer resurser för undervisningstid, för inlärningsstöd och låta många av de reformer vi har nu
satt på plats också börja verka. För att vi har en kunskapsutmaning som nation. Jag får ibland lite känsla av att vi beskriver vår ungdomsgeneration som den kan allt mindre och mindre. Jag skulle säga precis tvärtom. Jag tror vi har den mest upplysta, duktiga ungdomsgeneration vi någonsin har haft. Det är bara det att kraven på vad de ska kunna växer ju hela tiden. Det är så enormt mycket man måste hänga med i som man ska kunna för att klara en modern arbetsmarknad. Så lite respekt för alla våra unga som kämpar för att lära sig mer, men också mer av inlärningsstöd och många av de reformer vi har. Men varför sjunker resultaten om det som du säger? Av det enkla skälet att det har varit för otydligt under för lång tid att fokusera kunskap. Vi har inte följt upp, vi har inte mätt resultat. Vi har faktiskt nu blivit bättre på att mäta och konstatera om det går snett. Alldeles för ofta har vi upptäckt det alldeles för sent och märkt att människor kommer ut i livet utan att kunna hantera språk, kunna hantera att komma in på arbetsmarknaden. Vi ser mer av problemet nu, vi gör mer åt det. Men jag tror att vi behöver förstärka undervisningstid. Vi behöver se den här speciallärarutbildningen. Vi har återöppnat att det kommer fram fler speciallärare, att man får ett inlärningsstöd tidigt. Stärka skolor med dåliga resultat och ja, fast jag tycker på det sättet höja de skolorna. Jag tycker Jan Björklund har en bra poäng. Detta försiggår ju redan. Det faktum att vi bor segregerat ger olika utmaningar i skolans värld. För väldigt många väljer fortfarande trots allt att gå den skolan man bor närmast. Det finns den omfördelningsmöjligheten. Lärartätheten är större på skolor som har den utmaningen. Men ojämlikheten har ökat i Skolverket och bostadssegregationen har väl alltid sett ut som nu. Återigen, vi kommer från en miljö där vi inte har fokuserat kunskap, där vi inte har mätt. Nu gör vi det. Och jag är ödmjuk inför att vi behöver skjuta till mer resurser. Okay. Mm. Just när det gäller inlärningsstöd, när det gäller också speciallärare till exempel. Okay, tack. Jonas Sjöstedt. Så det är uppenbart att Alliansen inte vill se att man har bedrivit en skolpolitik som har misslyckats. Det fria skolvalet förstärker ju de här ojämlikheterna, men det består av fler delar. En är att man har gjort utbildning till en marknad. En köp- och säljmarknad som om det var schampo eller mjukglass man sålde. På Karlstads idrottsgymnasium så fick de känna på vad det här innebar. Eleverna kom till skolan på morgonen. Sen fick de sammankallas till ett möte, fick beskedet att skolan går i konkurs idag. Plocka ur era skåp, gå hem. Så har skolan blivit och det är ni som har gjort det. Ni leker affär med den svenska välfärden. Men Jonas Sjöstedt, du vill avskaffa det fria skolvalet helt. Jag tror att man måste förändra det. Jag tycker att det normala ska vara att man kallas till skolan i sin närhet. Men finns det speciella skäl, Fredrik Reinfeldt pekar ju på några, då ska man naturligtvis pröva det. Det kan ju inte vara hugget i sten på det sättet. Skillnaden är att ska vi klara det, då måste alla skolor vara bra skolor. Problemet med er politik, den bygger på att några kommer att välja fel. Jag vill inte att ett enda barn i Sverige ska behöva välja fel skola. Alla ska kunna gå i en bra skola. Där går skiljelinjen mellan borgerlig skolpolitik och vänsterskolpolitik. Men vilket trams. Det är klart att vi alla vill att alla skolor ska vara bra. Nu är det så att alla skolor är inte alltid precis lika bra. Ibland blir några bättre och några sämre och då är det ju åtgärder man måste vidta. Men alltså det är ett väldigt intressant besked om det är så att den rödgröna grupperingen vill avskaffa det fria skolvalet i Sverige. Det är väldigt långtgående. Det gick ju till så för att kommunalråden satt med en karta framför sig. Så sa man så här, de som bor här, de ska gå i den skolan. Spelar ingen roll vad föräldrarna vill. De ska gå i den skolan. Ska vi höra vad Gustav Fridolin säger? Miljöpartiet, vill ni också avskaffa fria skolvalet? Nej, det vill vi inte. Men jag tror att alla som tittar på det här minns en lärare. Den där läraren som trodde på en när man själv tappade tron, som tog en över ett hinder så först var alldeles för högt. Och där är svaret på skolans gåta. Ska alla barn klara sig i skolan så behöver alla barn tid med sin lärare. Men 9 av 10 lärare uppger att sen Jan Björklund blev utbildningsminister så har man fått ägna mer tid åt att fylla i papper och mindre tid åt att vara med eleverna. Vi måste ta bort byråkratin som Jan Björklund lagt på lärarna. Vi måste till att återanställa alla de speciallärare, nämnde Fredrik Reinfeldt, men 1000 speciallärare har försvunnit från svensk skola sen Jan Björklund blev utbildningsminister. Återanställa alla de som är så viktiga för att lärare ska få vara lärare. Jag tycker vi ska vara självkritiska och jag är självkritisk. Jag tycker ni kan vara det också. För både vår regering och er regering la på administrativa bördor på lärarkåren i en mängd som har blivit orimlig. Det infördes åtgärdsprogramsbyråkrati som var ganska omfattande under er tid. Skriftliga individuella utvecklingsplaner under er tid. Och vi har lagt på omdömen ovanpå det. Det är för mycket. Så jag tycker vi gemensamt ska nu avskaffa en hel del av detta. Och det är redan inom någon månad så lägger jag förslag till riksdagen och rensar rätt så rejält i detta. Kan det bli en blocköverskridande uppgörelse här? Ja, det hoppas jag. Men det här är ju lite politiskt trolleritrick. Ska kaninen komma upp på hatten så måste någon först ha stoppat ner den. 9 av 10 lärare säger att det sen Jan Björklund blev utbildningsminister som pappersarbete har ökat. Och nu för nästa år
så föreslår Alliansen en nedskärning på kommunanslaget till skolan med motsvarande nästan 3000 gymnasielärarlöner. Med mindre pengar kommer det inte bli mer tid till. Göran Hägglund. Men det som beskrivs är ju någonting som för den enskilde läraren är ett betydande problem. Hans eller hennes krafter ska ju användas till att ge engagemang till de knattar eller större elever som behöver lärarens tid. Men de har blivit mycket tyngda under byråkrati och dokumentationskrav av olika slag. Regeringen säger då att vi är medskyldiga, vi har lagt på, men det har under en lång följd av år lagt på dessförinnan. Vi vill försöka förändra det så att lärarna ska få vara lärare och ägna sig åt eleverna i större utsträckning. Det tror vi är bra. En annan fråga där vi kanske inte har samma uppfattning, det är ju att vi har drivit under lång tid att vi behöver ha tidiga uppföljningar. Vi behöver ha betyg tidigare för att identifiera bekymmer som uppkommer, att ge de barn som har svårt att hänga med ett extra stöd så att de kan komma ikapp sina kompisar. Tidigare så var det ju så här att man såg bort från det. Man ville inte mäta, man ville inte värdera. Och därmed hamnar man i det att en del ungar hamnar efter. Och då börjar man göra andra saker i klassrummet eller i skolan än det som man ska göra, de som behöver extra. Skolan ska ju vara, menar jag, likvärdig och den ska vara trygg. Och när det gäller likvärdigheten så är det onekligen så ett problem. Och vi behöver förändra grundförutsättningarna för skolan i Sverige. Vill du ha kvar det fria skolvalet? Det vi framförallt kritiserar är kommunaliseringen och den väldigt långtgående friskolereformen. Men även det fria skolvalet har ju såklart en effekt som vi måste se över. Vad är ert förslag? Vi måste se över allt detta. Ja, det är framförallt att återförstatliga skolan. Det är liksom den grundläggande förutsättningen för att vi ska kunna få en likvärdig skola. Att staten går in och tar ett större ansvar i en skola som allt mer segregeras, så som blir allt mer, det blir allt större skillnader mellan kommunerna. Men är det fria skolvalet då? Vad tycker ni om det? Jag kan säga så här, jag ser gärna över det också, men jag tror inte att det är det mest grundläggande. Det mest grundläggande är att vi har en så omfattande friskolereform. Vi kan i alla fall konstatera att båda sidor, eller här är Folkpartiet vill ha statlig skola, Vänsterpartiet vill ha statlig skola, Sverigedemokraterna vill ha statlig skola, men inte de andra partierna. Men en majoritet av svenskarna enligt en undersökning som Rapport berättar om ikväll. Var går vi vidare? Annie Lööf. Ja, jag tycker ju att staten är ju som sagt inte lösningen på allt, men låt mig komma tillbaka till en fråga som ingen har lyft här ikväll. När vi pratar skola, då pratar vi kommuner, huvudägare, vinster och annat. Men man glömmer bort att tala om det absolut viktigaste, eleven. Hur får vi mer fokus på elever i skoldebatten? Allt handlar inte om kontroll och tvång och obligatorium och betyg, utan det handlar ju om hur får vi en bra skolmiljö. Hur får vi fokus på mer kreativitet i klassrummen? Hur får vi in mer IT-lärverktyg i klassrummet? Men vad är ditt svar? Det är många frågor, men vad är svaret? Ja, men här behöver vi satsa på mer entreprenörskap i utbildningen till exempel. Vi införde det 2009 i den nya skollagen där vi ser till att det blir mer kreativitet, att ung företagsamhet kom in under gymnasiet och inte lär dem bokföring och plus och minus, men lär dem tänka kritiskt, lär dem vara kreativa. Jag tror att det är jätteviktigt att fokusera på det. Jag måste få återknyta till en sak. Du sa alldeles nyss här någonting som lät ganska intressant. Och bara inom kort tid så kommer ett förslag som ska minska de administrativa bördorna för lärarna. Det måste du få berätta lite kort om. Ja, jag lägger en proposition till riksdagen nu före sommaren om att vi tar bort allt det här som är skriftliga individuella utvecklingsplaner och skriftliga omdömen. Det är ju en lång mängd dokument som skolan ger till föräldrarna om hur det går för eleverna i skolan. Egentligen kan man säga att de där dokumenten växte ju fram därför att vi inte hade betyg. Men nu ska det bort. Men nu när vi nu inför betyg tidigare, då tar vi bort så det från årskurs 6 och uppåt så försvinner det helt. Och när det gäller låg- och mellanstadiet i övrigt så halveras omfattningen på detta. Ja, från och med höstterminen. Så det de som skriver de där omdömena nu. Men låter inte det, Gustav Fridolin? Du var ju... Jo, vi har velat se att man rensar här. Men nu måste man ju både rensa i byråkratin och man måste återanställa de kompetenser som är så viktiga för att läraren ska få vara lärare. Båda de sakerna behövs för att det ska finnas tid till eleven. Och nu skär ju Alliansen i skolan. För nästa år så gör man en nedskärning som motsvarar nästan 3000 gymnasielärarlöner. Hur ska det finnas mer tid för eleven i en skola som behöver avskeda några specialpedagoger till? Som behöver göra sig av med elevhälsan så du får bara må dåligt på onsdag mellan 13 och 14 för den enda gången kuratorn är där. Som behöver göra sig av med vaktmästaren och skolvärdinnan så läraren får göra de uppgifterna. Fredrik Reinfeldt. Ja, vi har skjutit till resurser till en svensk skola. Det går att följa de siffrorna. Det är en
rätt betydande ökning som har skett de senaste åren. Men hur ska man stärka lärarrollen, få fler att bli lärare? Ja, vi har ju bland annat nu infört att vi certifierar lärare, att vi har en särskild satsning på att lärarlöner ska kunna bli högre när man är så kallad förstelärare eller att man gör en fördjupning i sitt eget ämne. Och det är naturligtvis för att ge signalen att läraryrket är viktigt. Men blir det högre lärarlöner? Ja, eller? Det är ju själva förslaget. Det blir alltså ökningar på 5 upp till 10 000 per månad för de lärare som ingår i den här gruppen. Och vi har gjort det ganska brett och kan titta på att göra detta ännu bredare. Det finns ett stort intresse för det, så det är ett sätt att visa läraryrkets betydelse. Nej, vi lägger också till resurser för lärarutveckling, 500 miljoner faktiskt för lärare och rektorer. Så det är en rejäl satsning. Men det som behövs, det som är helt avgörande, det är tiden mellan barnen och deras lärare. Och det är därför vi lägger ner så mycket pengar på att minska klasserna, antal barn i klassen, med upp till 5 barn per klass. Det ger mer tid för lärarna att möta varje barn. Sen vill vi ha mer möjligheter för barnen som är på väg att inte klara sina betyg, inte komma ut nian. De ska ha rätt till sommarskola, och sen vill vi också se till att alla barn, inte bara de som har råd, ska få hjälp med läxhjälp. Så fort man talar med en lärare så får man höra samma sak. Vi måste ha långsiktiga spelregler. Man kan inte ändra villkoren för lärarna och skolan varje år eller vart fjärde år eller så. Finns det något intresse av att gå över blocket här? Jag hoppas ju till exempel att vi inom kort har en mycket bred uppgörelse om villkoren för fristående skolor i Sverige. Det har ju varit kanske den största politiska stridsfrågan inom hela välfärdsområdet i 25 år mellan de olika regeringsalternativen. Och jag hoppas ju till exempel att vi kan nå en sån mycket bred uppgörelse ganska snart. Men kanske om fler skolfrågor, vad säger Stefan Löfven? Ja, jag tycker de saker som Stefan Löfven räknar upp nu med mera läxhjälp och sommarskolor, vi håller på att jobba med den typen av förslag. Så att jag tror att det finns, i många sådana här konkreta förslag finns det en betydande likhet. Sen är det rätt att vi har lite olika syn på grundläggande syn på skolan. Alltså detta att man ska tvinga alla att bli universitetskompetenta på gymnasiet med påföljd att många hoppar av, och vi har en inställning kanske lärlingsutbildningar och yrkesutbildning är många gånger bättre. Några partier vill avskaffa betygen, vi vill ha betyg, så det finns också skillnader. Jag säger gärna breda överenskommelser. Ja, Jonas Sjöstedt. Jo, alltså det finns ett bekymmer när man satsar mer pengar på skolan. Och det är att så länge så mycket av skolan är privat och vinstdriven så hamnar de pengarna inte med fler lärare eller bättre lärarlöner utan som vinst hos riskkapitalbolag. Det är så det har blivit i den svenska skolan sedan ni släppte loss den här privatiseringen. I de vinstdrivna skolorna så har man betydligt lägre lärartäthet per elev. Det spelar roll. Man har färre lärare som har fullständig behörighet och man har lägre lärarlöner. Ni har valt att prioritera att lyxsökare ibland kan tjäna pengar på utbildningen för att ha en jämlik Jonas skola. Sjöstedt, idag går skolorna jag i konkurs dig, runt om i Sverige och lämnar eleverna igen i sticket. Det är ett snarlikt ämne faktiskt. Ja, för nu blir det mer om vinster i välfärden. Fler opinionsundersökningar visar att en majoritet av svenskarna är emot vinstutdelning inom vård, skola och omsorg. Och ändå är det bara ett parti i riksdagen som driver den här linjen, och det är Vänsterpartiet. Jonas Sjöstedt, du kräver förbud mot vinst i skola, välfärd, omsorg? Ja, skolan, äldreomsorgen, sjukvården. Så vill du alltså lägga ner populära äldreboenden för att om de genererar vinst? De får ju då välja att återinvestera sin vinst så att allt det går till verksamheten. Om de inte gör det, då vill du inte acceptera det. Idag är det så att de lever ju på skattepengar, på kommunens pengar. I flera kommuner där vi rödgröna styr. Men svaret är ja på det? Ja, självklart. Varje skattekrona ska gå till äldreomsorgen. Idag har de ju fler otrygga jobb. De har färre anställda, och är det någonting som verkligen behövs i äldreomsorgen så är det att man ska vara fler. Därför att man har ett tungt, viktigt, ansvarsfullt arbete. Vi har inte råd att vara utan de här undersköterskorna. De ska vara välutbildade, de ska ha bra resurser. Och allt det står i motsatsställning till att privatisera det. Jag tycker vi ska ta människors oro för att skattebetalarna inte används på bästa sätt på allvar. Vi har tillsatt två tunga utredningar, en som Eva Lindström leder och en som Lars Leijonborg leder, som handlar just om att se till att vi får mer av långsiktigt ägaransvar inom alla välfärdens verksamheter. Jag tror att det går att förena stramare syn på hur vi använder skattepengar med den valfrihet som många har kommit att ta för given och som berikar våra liv. Alltså vår rätt att få välja. Man kan inte backa det bandet. Ja, jag tror inte på den utvecklingen. Vi har inga rödgröna förslag som föreslår det. Det blir så att säga en konflikt av Vänsterpartiet. Vi har ett rött förslag, Jonas Sjöstedt. Vi har ett helt rött förslag. Och det är att demokratin ska bestämma vart skattepengarna går. Det ska inte vara fri dragningsrätt på våra skattepengar som det är idag för de här bolagen.
Och varje krona som vi betalar i skatt till välfärden ska gå dit de var avsedd. Man behöver inte åka långt. Man kan åka till skolan i Norge som dessutom har betydligt bättre resultat än Björklunds skola. Där är det så här. Det här är det normala. Sverige är ett extremt land där man har släppt loss den här sortens kortsiktig girighet att stödja viktiga centrala delar av vår välfärd. Det är en av de sämsta sakerna som ni har gjort i alliansen, Fredrik, och det måste vi rätta till. Återigen, vi tar på allvar att det finns kritik, fast nu görs liksom bisak till huvudsak. Men hur ska du förhindra de här vinstuttagen då? Att du... Alltså, poängen är att de allra flesta gör detta på ett väldigt bra sätt. Det har berikat svensk skola och svensk välfärd. Att vi har sett många som har jobbat i många år i skola kunna bli egna, testa egna idéer. Det har varit bra för barn, det har varit bra för äldre, det har varit bra för medborgare i Sverige. Helt plötsligt kan man välja. Det får dessutom ordet får någon innebörd. Förr var det ju att ni får välja på ingenting. Nu får man alltså en reell valmöjlighet. Det vi ska inte sätta bandet bakåt. Vi ska stå upp för detta. Men vi ska också, därför jag hänvisar till att vi ser de problem som är. Vi är beredda att göra någonting åt dem. Vi vill ha långsiktigt ägaransvar i Sverige och förena det med valmöjligheter. Stefan Löfven, du vill inte förbjuda vinster i välfärden heller? Men det är en annan diskussion som är viktig här. Nu är det 2 år sedan Carema hände. Jag har avkrävt svar utav er nu. Vad tänker ni om vinster i välfärden? Vad tänker ni om vinster i välfärden? Vi diskuterade det noggrant. Vi diskuterade med professionen, vi diskuterade med forskning, vi har rest i andra länder, bland annat Norge, och lyssnade på dem. Hur gör ni? Nu har vi en reform för hur det här ska skötas med betydligt tuffare kvalitetskrav. Det kommer att sänka vinsten rejält med insyn i böckerna så att man faktiskt kan välja, se riktigt vad är det man väljer mellan, med meddelarfrihet och så vidare. Vi har lagt de principerna. Men och så står ni och pratar om 2 tunga utredningar. När blir de klara? Det är 2 år sedan Carema hände nu. Mm. Vad har ni på gång? Ja, alltså, låt oss först hyfsa debatten och säga så här att i snart sagt varje internationell jämförelse och vad man än mäter så befinner sig Sverige i topp. Vi är bäst eller bland de bästa. Vi har den mest jämlika vården, vi har den mest jämlika livslängden i hela världen, och det beror på att vi har god hälsa och vi har en bra vård, vi har en bra omsorg. Men det finns en del avarter, en del konstigheter. Ibland uppträder de i kommunala sammanhang, i landstingssammanhang och ibland i privat verksamhet. Och vi ska ta itu med det som är kvalitetsbrister. Och för min del så ägnar vi för mycket tid åt att fundera över vem som driver eller ägandeform. Det är ju kvaliteten som är det viktiga. Jag vill ha en god kvalitet på allting. Och det som Stefan Löfven säger när det handlar om transparens, meddelarfrihet och allt det, det håller vi upp på för samtal med parterna omkring. Och jag hoppas att vi inom kort kan ha en uppgörelse där vi har med Svenskt Näringsliv och LO och Kommunal och Läkarförbundet och alla möjliga parter omkring någonting där vi talar om öppenhet, för det är det som bygger förtroende. Mäta resultat och ta itu med brister. Det vi behöver är ju kanske inte ett så här totalförbud som Jonas Sjöstedt föreslår, utan vi behöver en vinstbegränsning. Problemet med den här väldigt extrema hållningen, det är ju att så, precis som påtalas här, att väldigt många kommer att få lägga ner. Väldigt många människor i äldreomsorgen, i skolan, i människor med funktionsnedsättning som har gjort aktiva val, har aktivt valt en viss utförare som man trivs med, som passar den egna situationen. De vill ju Jonas Sjöstedt ta bort helt och hållet. Det är det som är liksom utgångspunkten för Jonas Sjöstedts politik. Det är att du tycker ju inte om privata alternativ överhuvudtaget. Och det är därför du pratar om att totalt förbud för vinst. Jimmie Åkesson har helt enkelt fel. Det är så att idag så konkurrerar de här jättarna, riskkapitalbolagen, ut. De små kooperativen, de idéburna verksamheterna. Jag har inget emot att man får välja. Jag har ingenting emot andra utförare. Jag har emot att man använder våra skattepengar fel. Och det du inte berättar för väljarna just nu, Jimmie Åkesson, det är att du vill tvinga. Du vill ha en tvångslagstiftning som tvingar även röda kommuner som min hemkommun Umeå att privatisera äldreomsorgen. Där har, du vill ha tvångslov, det har du sagt till mig flera gånger. Du är riskkapitalbolagens bästa vän. Stefan Löfven, den här undersökningen vi börjar med referera till som institutet visar ju att en majoritet av svenskarna vill ju ha vinstförbud. Varför nappar du inte på det? För du vill ju inte ha något förbud. Jag har sagt att det viktigaste är kvaliteten. Oavsett vem som är utförare så är det kvaliteten som är nummer ett. Att man inte går så blind på ägarformen helt enkelt, eller vem som är huvudman. Men varför är du så kritisk då mot att, andra sidan? Jo, därför att det inte händer något. Vi har ju sett vad som har, de brister som har varit, de misshälligheter som har varit. På Carema som exempel. Eller på skolans område när skolor går i konkurs och lämnar ungarna sticket. Det ska inte vara så, utan det ska vara långsiktigt, hög kvalitet, insyn
och meddelarfrihet. Så det, okay. Man ska spela på samma spår. Jag vet inte varför Stefan Löfven har riktigt den här tonen nu. Det är möjligt att det är någon partivänster som ska tillgodoses. För i verkligheten håller vi på att närma varandra, oss varandra ganska mycket nu. Och det är väl positivt. Debatten blir ju tråkig, det blir samförstånd förstår jag. Men det är ju sanningen. Okay. Ja, men det är ju sanningen. Att, för från att ni på er sida har haft en otroligt kritisk inställning till privata alternativ historiskt. Och vi har haft en kanske lite för glättad inställning. Så är det ju numera så att vår inställning idag är mera, vi tittar på detta med mera kritiska ögon. Valfrihet, ja. Vi ska ha privata alternativ, men vi behöver ställa högre krav. Vi är på väg att införa meddelarskydd för personal i de här företagen. Något som ju aldrig infördes under Göran Perssons regering, för då sa man bara nej till det. Och så. Och samtidigt så är ni på väg till en mera positiv hållning. Detta är väl något bra, istället för att vi behöver stå och käbbla om detta. Vi håller på att bli överens. Sen att Jonas Sjöstedt alltid är emot allt som är privat, det vet vi ju sen innan. Det är ju en annan sak. Men om vi nu kan få ökad enhet här, det är väl något positivt. Göran Hägglund, behovet av personal kommer att växa inom vården de kommande åren. Allt fler av befolkningen blir äldre och behöver välfärd och omsorg. Hur ska vi hantera det här? Behöver skatterna höjas eller går det att lösa på något annat sätt? Bara säga först om det med mätningar. Woody Allen sa ungefär så här att 94,5% av alla mätningar är påhittade. Det var förmodligen en sån. Men det går att mäta olika saker. Och när man frågar vad människor tycker är viktiga så är det kvalitet. Man vill gärna välja. Och det är det som vi ska koncentrera oss på. Okej, okay, men om vi då ser att allt fler blir äldre i framtiden, ja. Hur ska man tillgodose vård och omsorg för dem? Det första, det handlar om att alla som vill och kan ska arbeta. Det är grunden för välfärden som vi känner den. Därför så är arbete nummer ett. Det andra, det handlar förstås om att vi ska använda de resurser vi har på klokast möjliga sätt. Och där händer ju en massa positiva saker i takt med att man upptäcker nya metoder. Att vi idag kan genomföra enkla tittvårdsoperationer. Många menar att man behöver höja skatterna för att klara av det här i framtiden. Jag skulle säga i tur och ordning, fler arbetade timmar. Använd skattepengarna på bästa möjliga sätt. Prioritera vård och omsorg framför andra områden. Så skulle jag säga vi möter den här vägen, eller de här utmaningarna som vi ser framöver. Det här kommer att vara viktiga frågor som vi diskuterar många valrörelser framöver. Gustav Fridolin, klarar man det här utan att höja skatterna? Nej, jag minns fortfarande Göran Hägglunds brandtal för bra vården i Sverige. Och sen så minns jag uppgifterna om kvinnan som nyss fick föda inne på ett fikarum i Stockholm. Alltså, det här är problem vi har i den svenska sjukvården och i den svenska skolan. Och tyvärr är förklaringen rätt enkel. Har man en regeringsallians som ser sänkta skatter som svaret på alla problem, ja, då har man heller inget svar när vårdproblemen blir tydliga. Vi började den här debatten med att alliansen hade övat in att de skulle skrämmas med vår skattepolitik. Det blir lite löjligt för alla vet att vi inte vill höja inkomstskatterna för vanligt folk och att vi inte ens vill göra det dyrare att anställa unga människor. Men jag står gärna för, och jag vet att det gör många fler i det här landet, att den som tjänar över 40 000 i månaden också får bidra lite mer och vill bidra lite mer till skolan och till vården. Stefan Löfven, ska ni skrämmas med det? Ni är lika läskiga som spöket Laban. Hur mycket behöver skatterna höjas i framtiden för att man ska klara av det här enligt din uppfattning? Ett så ser det olika ut mellan kommuner och landsting. I det moderatstyrda Skåne så är det bedrövligt. Där går Socialdemokraterna fram att de behöver höja skatten där för att där har du en barnintensiv vårdavdelning som har höll på att gå omkull helt enkelt. Där har du 5 konstaterade dödsfall som beror på överbeläggning. Så där kommer man att behöva göra någonting och där tänker Socialdemokraterna göra någonting. På statens område så är det, vi har våra finansierade förslag, vi har precis de skatter som vi har lagt och vi återkommer i höst. Men det absolut viktigaste, det är arbetade timmar i ekonomin. Mm. Höjer vi antalet arbetade timmar i ekonomin, Fredrik då får vi inkomster. Är det verkligen möjligt att man kan klara framtidens välfärd utan att höja skatten? Ja, det är precis som Stefan Löfven säger. Nyckeln är arbetade timmar. Alltså vilket alternativ är bäst på att se till att folk kommer i arbete? Men så tycker jag Göran Hägglund har en poäng. Jag tycker man ska satsa i kärnan av den svenska välfärden före man bygger ut bidragssystemen. Man har inte råd med allt. Alltså är det viktigare att vårdens verksamheter och omsorgsverksamheter får stöd på precis det sätt vi har gjort under vår regeringstid. Genom svår finanskris så har vi säkrat och ökat resurserna till kärnan av svenska välfärdsuppdrag. Jim Åkesson. Vi måste bara säga att vi satsar mer pengar än någonsin. Problemet med hela den här diskussionen är ju att det handlar om att vi har en viss mängd pengar. Hur ska vi fördela dem? Riktigt så är det ju inte. Och det är precis det vi menar med ett jobbskattavdrag i det här läget till exempel. Att det handlar om att stimulera ekonomin så att ekonomin kan växa så att fler kan få arbete. Och på så sätt så blir det fler som bidrar till den gemensamma skattkistan. Och så får vi också i högre grad råd att utföra välfärd.
välfärd. Det är ju ett sätt att se på det. Sen kan man aldrig utesluta givetvis att vi i en framtid kommer att behöva högre skatter. Frågar man vanligt folk idag så säger de att ja, det är klart att om välfärden står och faller med skattehöjning, och då vill vi naturligtvis acceptera en skattehöjning. Så är det. Men det är inte inget självändamål. Så tror jag att vi är ganska överens. Alltså, på några delar. Dels ska välfärden finansieras gemensamt. Sen ska kvaliteten vara i fokus. Men det är två saker som skiljer oss åt. Det ena handlar om valfrihet och människors möjlighet att få bestämma mer själva. Där är vi helt eniga här. Att vi vill försvara valfriheten. Den andra delen är hur man ser och värderar kvinnodominerande sektorer. Och det är en kvinnofientlig politik som både Stefan Löfven och Jonas Sjöstedt står för. Det är helt okej att gå med vinst när NCC bygger ett sjukhus för skattepengar. Men det är helt förkastligt att gå med vinst för ett företag som bedriver vården i samma sjukhus. Jag kan inte se det som någonting annat men en skillnad mellan kvinnor som driver företag och män som driver Jonas företag. Och det är skattepengar det handlar om på bägge ställen. Tror man att det är samma sak, samma logik, att bygga ett sjukhus som att driva ett sjukhus, då ska man inte driva sjukhus. Det är skattepengar. Skillnad i verksamheten. Det du försvarar, det är några få kvinnors rätt att bli direktörer. Och bland de här direktörerna som tjänar miljarder på den här verksamheten så är den stora, stora majoriteten män. Det är de som sitter i riskkapitalbolagens ledning. Det är de som planerar skatteflykten till de brittiska kanalöarna. De som får betala priset för det här, det är de kvinnor som arbetar i äldreomsorgen, som arbetar i skolan, som arbetar i sjukvården. De får färre arbetskamrater, de får lägre löner. Jonas Sjöstedt, låt oss hålla oss till fakta. 120 000 personer jobbar inom vårdsektorn. 10 000 företag berörs. Inom LOV, alltså de företag som har hand om valfriheten inom välfärden, så är 80% kvinnor som driver dessa företag. Det är också små företag det handlar om. 90% av vårdföretagen har under 20 anställda inom LOV. Kom inte och skräms med de här stora drakarna. Det är klart att vi är emot osund skatteplanering. Gustav Fridolin, nu går ordet till Gustav Fridolin. Ja, om ett byggbolag bygger ett dåligt sjukhus som faller sönder, då tycker inte jag att de ska kunna göra någon vinst på det. Jag har förstått att i Stockholm skrev den borgerliga alliansen i och för sig så dåliga avtal när de skulle bygga ett nytt sjukhus. Så det verkar som att man kunde tjäna pengar på det. Men jag tycker man skriver bra avtal. Samma regler bör rimligen gälla när företag finns inne i sjukhuset. Det ska aldrig kunna tjäna pengar på att ge dålig vård. Man ska aldrig kunna tjäna pengar på att skära ner på skolan. Tack så mycket, Gustav Fridolin. Klimatförändringarna är en av de frågor som oroar svenska folket allra mest. Men nu säger miljöministern att miljöpolitiken är på rätt väg eftersom utsläppen av växthusgaser i Sverige minskade med 5% mellan 2011 och 2012. Gustav Fridolin, håller du med? Är Sverige och miljöpolitiken i Sverige på rätt väg? Nej, med den takt som sker nu så skulle vi missa i de klimatmål som vi har lovat med ungefär 150 år. Det betyder att alliansen sköter miljöpolitiken ungefär som den grekiska regeringen har skött ekonomin. Ska man ta miljöpolitiken på allvar så kräver det att man gör offensiva åtgärder, att man verkligen investerar i ett nytt samhälle och att man inser att det här är faktiskt en måttstock som nästa generation kommer att bedöma oss utifrån. Klarar vi det här eller klarar vi det inte? I den takt som sker nu, säger Gustav Fridolin. När ni agerade stödhjul till Socialdemokraterna så hade ni en ambition på 25% minskning av utsläppen. Vi har en målsättning på 40% och verktyg därtill hur vi ton för ton ska minska detta. Nu visar ju, precis som vi sa inledningsvis, att utsläppen är på väg åt rätt håll. 20% har det minskat sedan 1990. Vi gör också kraftfulla insatser. Vi har höjt över en mandatperiod miljöbudgeten i Sverige med 5 miljarder. När ni satt och styrde tillsammans med sossarna så var det 15 miljarder mellan 2002 till 2006. Idag är det 20. Jag talar gärna procentsatser och siffror, men jag räknar med att de här faktakollarna kommer att kolla det efteråt. Låt oss istället prata om vad som faktiskt görs. För de här debatterna blir lätt så här. Alla pratar om hur viktig miljön är och vad vi borde göra för miljön. Men sen så ser vi att inte ens det enklaste görs. Imorgon när skolbarnen går till skolan och det blir tid för lunch, då kommer de flesta skolbarn få käka mat som är tillverkad på andra sidan Europa. Fraktad, djur som är behandlade på sätt vi aldrig skulle tillåta i Sverige utan miljökrav och klimatkrav. Medan bönderna intill tvingas lägga ner sin verksamhet. Och alliansens, regeringens egen myndighet, avråder kommuner från att ställa miljö-, klimat- och djurkrav när man gör upphandling av mat. Annie Lööf, det är väl ändå det enklaste jag säger, Gustav Fridolin. Jag delar ju Gustav Fridolins ambitioner, men jag är mest oroad över
vilka kompisar han ska spela med efter valet om olyckan ska vara framme att de vinner. För det är ett ganska cementgrått samarbete vi i så fall ser. Fem rader eller fem meningar har ändrats i Socialdemokraternas partiprogram om miljön på 10 år enligt Naturskyddsföreningen. Det står still i socialdemokratin och sossarna och Miljöpartiet vill samarbeta. Hur mycket grönt tror Miljöpartiet att ni får in i? Du delar mina ambitioner, men betyder det att alliansens myndigheter kommer att sluta att avråda kommuner som vill ställa miljö, djur och klimatkrav när man handlar in mat i skolorna? Eller kommer de fortsätta göra det imorgon också? Det finns idag kommuner som upphandlar både lokalproducerade ägg och mjölk. Ja, men er myndighet ber dem att sluta göra det. Och jag vill att fler kommuner ska ha lokalproducerade och sund och säker mat. Jimmie Åkesson, ser du att Sveriges miljöpolitik är på rätt väg när det gäller klimatet? Jag tycker att den här typen av åtgärder som Gustav Fridolin tar upp vad gäller till exempel att minska onödiga transporter inom Europa och så, det är väldigt viktigt. Men samtidigt så den här debatten är lite symptomatisk på många sätt. Alltså vi måste någonstans också lyfta blicken. I Kina så tillkommer det ett nytt kolkraftverk i veckan ungefär. Och här pratar vi om att vi ska ha ett nytt samhälle, vi ska ställa om. Vi ska ställa om en elproduktion som redan är i princip klimatneutral med vindsnurror och solenergi och liknande. Och jag tror inte att det är en särskilt ineffektiv, särskilt effektiv politik, utan vi måste snarare lägga de klimatresurser vi ska lägga på att hjälpa andra länder att komma till rätta med sina väldigt höga utsläpp, sina stora problem. Och sen ska vi fortsätta fokusera på att utveckla det som faktiskt fungerar i vårt land, nämligen kärnkraften. Det är jag alldeles övertygad om är rätt väg. Jag tycker att Sverige ska ta sitt ansvar och jag är övertygad om att vi kommer nå det mycket ambitiösa mål som vi har just, som Annie Lööf påpekade, 40% inom Kyoto-avtalets ram, alltså från 1990, vi är nu halvvägs. 2/3 av det gör vi inhemskt, 1/3 använder vi resurseffektivt för stöd till insatser i andra länder. Det är väl det viktigaste beskedet till svenska folket. Vi tar vår del av ansvaret. Sen ska vi ödmjukt påpeka att vi har 1 promille av de samlade utsläppen som kommer från Sverige. Så att er ingång var människor oroar sig för detta. Ja, då måste de också oroa sig för den globala frånvaron av verkliga svar. Det är så att Kina fortsätter att öppna nya kolkraftverk hela tiden. Fossilbränsleanvändningen växer snarare i många av våra tillväxtländer i världen. Vi måste vara ambitiösa i de förhandlingarna. Och det har varit huvudsakligen Europa som har tagit på sig att göra reduktionerna där andra har tittat på ett annat håll. Men är det viktigare att göra de här insatserna då utomlands än i Sverige och Europa? Ja, det hänger ihop tycker jag. Därför att det som man ofta får betala 5 kronor för i Sverige att åstadkomma i klimatreduktion, det kan man göra med 5 öre i fattiga delar av världen. Och det är för mig en gåta att rödgröna partier inte vill använda resurserna på det sättet. Därför att vi har inte oändligt med resurser. Vi måste rädda klimatet på ett resurseffektivt sätt. Och då ska Sverige också stödja bra klimatomställning i fattigare delar av världen. Jonas Sjöstedt. Alltså när jag hör Jimmie Åkesson här prata om klimatfrågan, då kommer jag tänka på ett sånt här flaskskepp, ni vet. Hur kom du in hit egentligen? Alltså du erkänner ju inte ens att det här är ett problem. Den viktigaste framtidsutmaningen som vi står inför, och du har ingenting att erbjuda. Just eftersom det ser ut som det gör i världen så behöver vi länder som går före. Att vi renoverar de här slitna bostäderna så att det släpper ut mindre energi. Att vi bygger en väl fungerande järnväg. Att vi upphandlar lokalt. Att vi har en annan ambitionsnivå. Ni är nöjda, men ni har ingen anledning att vara nöjda. Vi släpper ut många gånger fler per person än vad den här planeten tål. Och mycket av den där utsläppsminskningen som har varit, som är bra, den har ätits upp av att vi importerar mer och mer och mer som orsakar utsläpp på andra ställen. Det som jag säger, Jonas Sjöstedt, är lyft blicken. Se det här som det är ett globalt problem. Du kommer inte att lösa det med solenergi och ineffektiva, dyra vindkraftsinvesteringar i Sverige, tyvärr. Därför att vår elproduktion i Sverige är i princip redan klimatneutral. Den kan vi behålla, vi kan utveckla den. Sen kan vi lägga de klimatresurser vi ska lägga på att hjälpa andra länder att hantera sina problem, både att hantera sina utsläpp och att hantera de problem som en faktisk klimatförändring kommer att innebära. Det tror jag hjälper många fler. Hur viktigt är det att höja skatteavgifter på till exempel bensin och annat för att styra beteendet i mer miljö? Jo, men det är ju en metod. Vi föreslår till exempel en klimathundring, en hundralapp mer i månaden för en normal svensk bensinbilist som används för att göra det lättare att ta sig fram i Sverige, till järnvägsinvesteringar, till bättre kollektivtrafik, men också till att göra det möjligt att ta sig fram där bilen kommer att behövas. Hur mycket vill ni höja miljöskatterna med? Vi har ett förslag om en klimathundring här, så en hundralapp i månaden för normal svensk bensinbilist. För att
vi behöver ju bilen i Sverige även efter oljesamhället. Då måste vi börja tillverka våra bränslen själva. Vi måste tillverka biogas till exempel. Det ger ju dessutom betydligt mycket fler jobb än att importera. Ja, flygskatt är ett annat förslag. Flyget bär idag inte sina miljökostnader alls. Jag tycker det är väldigt märkligt att det är billigare för Jimmy Åkesson att sätta sig på flyget upp till Stockholm från Blekinge än när man äter tåg. Det finns en fråga som är större än alla andra när det gäller klimatet som just vi åtta kommer att vara med och fatta. Och det är inte de vi pratar om med kolkraftverk i Kina eller något sånt där, utan det är som vi verkligen bestämmer. Och det handlar om hur de 10 nuvarande svenska kärnkraftsreaktorerna ska elen från dem ska ersättas. För det är ett beslut som måste tas inom de allra närmsta åren. Och för de reaktorerna går ur tiden här på 20-talet. Och våra kärnkraftverk ger nästan hälften av vår elektricitet idag. Och då kan man titta, ni sa att det byggdes kolkraftverk i Kina. Sanningen, det byggs i Tyskland just nu. Det öppnas ju mycket ofta nya kolkraftverk i Tyskland därför att de stänger igen. De har bestämt sig för att stänga igen kärnkraften. Tack så länge, Björklund. Vi måste släppa fram nya kärnkraftverk. Är Sveriges miljöpolitik på rätt väg? Nej, det går bevisligen för sakta. Om vi är på väg att missa 14 av 16 mål så går det inte tillräckligt bra. Vi menar att vi ska ha ett klimatpolitiskt ramverk lika väl som vi har ett ekonomiskt. För det här är så oerhört viktigt att vi kan inte tillåta att den här temperaturhöjningen blir av, för det kommer att få katastrofala följder för stora delar av världen och för nästkommande generationer. Därför vill vi ha just det klimatpolitiska ramverket bredvid det finanspolitiska, så att vi på bostadsområdet, på transportområdet, på produktionsområdet sätter upp tydliga mål fram till 2050 med delmål var femte mål, så att vi verkligen håller ordning på vad vi behöver göra. Och sen stimulera. Gustav Fridolin. Jag blev förvånad över att Jan Björklund tar upp kolkraften här. Därför att Tyskland har ju faktiskt lyckats minska sin användning av kolkraften under 2000-talet nästan lika mycket som har minskat användningen av kärnkraft. Men det har funnits en kraft i Tyskland, ett företag som konsekvent motarbetat detta. Ett företag som till och med vill att bygga ny kolkraft och drivit delstater inför rätta när de vill stoppa sin kolkraft. Och det företaget, det är regeringens, alliansens, Jan Björklunds eget energibolag Vattenfall. Det går lätt att stå här i studion och säga att man är mot kolkraft. Men på torsdag stänger Jan Björklund in sig på ett regeringssammanträde och ger Vattenfall instruktion om att fortsätta bygga kolkraft. Så vilken Jan Björklund ska vi lita på? Tyska staten planerar nu för en ganska kraftig utbyggnad av kolkraft i Tyskland, och orsaken till det är att man har bestämt sig för att stänga igen kärnkraften. Man säger att man bygger ut vindkraften, och det gör man ju lite grann också. Men tyska staten förstår att den kommer inte räcka på långa vägar. Det öppnades ett jättekolkraftverk utanför Köln här i höstas. Och det planeras nu lika mycket ny kolkraft i Tyskland som räcker för alla Sveriges hushåll, bara som ny kolkraft. Det är en enorm utbyggnad som kommer att påverka klimateffekten. Och det är den politiken som ni vill föra i Sverige också, att stänga igen den svenska kärnkraften. Vilken Jan Björklund ska vi tro på? Den som är mot kolkraft här idag eller kolkraftslobbyisten i regeringen på torsdag? In Jan Hägglund. Ja, men den fråga som Jan Björklund ställer är ju utan tvekan en av de mer centrala. Vi har en överenskommelse där vi gör stora satsningar för att kunna möta klimatutmaningen. Vi är på god väg att möta de internationella överenskommelser som vi har. Sverige är ett litet land, men vi är ett av föregångsländerna. Vi står inför ett generationsskifte när de befintliga kärnkraftverken har tjänat ut. Och frågan är ju till vänstersidan, vad är ert svar? Vad ska vi göra då? Ni har ju inga svar på den frågan. Finns det så att ni kan Stefan tala Löfven, med en mun och säga, så här gör jag, vi? Jag har sagt det så många gånger, jag kan säga det en gång till. Om ni nu är riktigt intresserade av den här frågan, låt oss sätta oss ner och samtala om hur vi faktiskt ska lösa den. Kan vi göra det? Och vilken ingång har ni? Ni har en enda fråga här uppe på tapeten. Ja, då låter vi, Fredrik Reinfeldt, leder några samtal om det här. I övrigt är det ganska enkelt. Vi har tydliga mål, vi är överens om att vi ska växla in det förnybara, vi använder certifikat, vi använder alla styrmedel. Den oenighet som finns är just, ska vi möjliggöra för också nybyggnad av kärnkraftverk när de 10 aggregat vi har kommer till sin slutpunkt. Så okay. Försök inte beskriva här hur som är några andra frågor. Det är 2030. Tyvärr hörni, där får vi sluta för ikväll, eller hur? Det får vi göra, sätta punkt. Och vi tackar alla för att ni kom hit och var med i den här debatten i Agenda. Tack allihopa. Ja, du Mats. Någon spontan kommentar så här direkt efteråt? Ja, det var väl en oerhört laddad debatt i många frågor. Inte minst när man pratade kärnkraft här på slutet, men också vinster i välfärden, skolan, jobben. Ja. Och sen så sa ju Björklund att det kommer förslag nu om
minska de administrativa jobben för lärarna till exempel. Precis, just det. Alldeles strax kan ni se intervjuer med partiledarna på svt.se, intervjuer som görs här i studion just nu eller alldeles strax. Och sen god morgon Sverige, morgon bitti, 7:15 så blir det kommentarer till den här debatten. Nu tackar vi för oss. Tack och hej. Hej. Om ingen är där när det händer, låter det ändå. Om ingen såg det, hände det verkligen. Och kan man känna något utan att vara där? Men du är ju där. För vi är det. Diamond League-cirkusen i Härjen. Säsongens första från Doha, Qatar. Fredag i tvåan. Näst i tur efter Doha är Diamond League i Shanghai. Därefter är det dags för amerikanska Eugene. Och där deltar silvermedaljören från EM, längdhopparen Michel Tornerus. Nu, Sportnytt. Zlatan på lekfull jakt efter ännu en ligatitel. Bedoya sköt Helsingborg till allsvensk serieledning. Och Schweiz fortsätter att skrälla i hockey-VM. Välkomna till Sportnytt som inleder i Paris där Zlatan Ibrahimovic kan säkra sin 8:e internationella ligatitel ikväll. Och Zlatan inledde matchen med ett vackert tekniskt genombrott som avslutades med en missriktad klack.